Distraherad. Under hela det här året har jag gjort mig av med alla möjliga distraktioner. Jag har varit så fokuserad att jag borde få en medalj. Kolla in min surfing till exempel. Den har funkat till 100% hela tiden. Jag har inte missat en enda chans på 9 månader. Inte ens när jag varit förkyld. Det har varit samma med träningen. Jag kanske har stönat och klagat lite, men jag har inte hoppat över en enda övning. Och allt som Gary har utsatt oss för har jag gjort fullt ut. Skolan, hushållsarbete, alltihop. Om det är värt poäng har jag satsat hjärnet. Med Bridget också. Jag gick med på att ta det lugnt så att vi båda kunde koncentrera oss på vårt mål med året. Så efter 9 månader med typ perfekt resultat så kanske du tror att jag nästan var i hamn. Och det var jag också. Hej. Det var då det hände. Se upp! Hallå? Hallå? Mår du bra? Snälla, säg att du mår bra. Mår du bra? Ja, jag mår bra. Åh, vad skönt. Verkligen. Vill du komma upp? Nej. Det borde du nog. Vi blockerar trappan. Här. Tack. Jag heter Guy. Natalie. Kul att träffas. Natalie, vilket fint namn. Mina vänner säger Nat. Nat, schysst namn. Jag är Guy. Mina kompisar säger Guy. Ja, du sa det. Gjorde jag? Ja, just det. Ja, bäst att jag tar mina böcker. Jag vill inte komma för sent. Ja, visst. Jag hjälper dig. Varsågod, Nat. Vi ses väl. Vi ses. Vad var det som hände? Varför slår mitt hjärta så här? Varför är mina ben som gelé? Guy, skärp till dig nu. Vad gör du, kompis? Va? Du vet ju att vi har matteprov, eller? Ja, det vet jag. Vad är det? Det där är bara en bok. Den kompletta franska grammatiken. Någon måste ha tappat den. Ja, det är min. Varför du en franska bok? Det är mitt nya intresse. Va? Sen när då? Sen jag blev intresserad av det. Kom nu, vi har matteprov, eller hur? Fattade du någonting av vad det där handlade om, eller? Nej, inte alls. Man fattar liksom aldrig vad Guy menar längre. Sant. Så, vad ska ni på er på balen då? Vilken bal? Vadå vilken bal? Terminsbalen på skolan. Men när fick man reda på det? Typ 3 månader sedan. Läs inte ni skoltidningen? Egentligen inte. Jag visste inte att det fanns än. Ni är verkligen hopplösa. Jag tänker att ni ska ha koll på vad som händer om ni inte läser skoltidningen. Du, vissa grejer är inte värt att oroa sig för. Och på så sätt blir man inte distraherad. Nej, överflöd av information är ett stort 2000-talsproblem, Bridget. Ja, men det är inget som ni behöver oroa er för då. Så när är den här balen egentligen? Nästa fredag. Ska någon av er gå eller? Alla ska gå. Det är obligatoriskt. Va? Obligatoriskt? En bal kan inte vara obligatorisk. Fast är den? Det är ju galet. Vad är det? Vill du inte gå på balen med oss? Jo, men det är väl lite väl att göra den obligatorisk. Ja, men de måste göra den obligatorisk. Annars skulle hälften av alla inte dyka upp och det skulle floppa. Hörrni, vet Guy om det här? Av er, Thomas, skulle jag säga nej. Var är Guy förresten? Uppe på rummet. Tror han pluggar. Plugga Guy innan maten. Men såg ut som det. Ja, han har väl antagligen inte koll på balen. Ingen har svarat på min fråga än. Vad ska vi ha på oss? Det är bara en bal. Vad är det fel med jeans och t-shirt? Det ska vara festligt. Festligt? Åh, vilken tur ni har. Ni får klä upp er och vara snygga. Ja, bra. Bonjour. Je suis Guy. J'adore votre visage. Votre. Hej, vad gör du? Hej, jag bara kollar upp lite grejer. Jag ligger efter lite. Jag visste inte att du var intresserad av franska. Det är inte min. Jag hittade den utanför skolan och tänkte att jag kunde ta med och lämna tillbaka den imorgon. Ja, vad snällt av dig. N. Pearson, Beach Road 6. Den är i alla fall ett namn i sig. Ja, jag är säker på att hon vill få tillbaka den. Du vet alltså vem det är? Förlåt? Ägaren. Du sa hon vill få tillbaka den. Gjorde jag? Jag menar han eller hon.
Vem det nu... Ja, jag menar, jag vet inte vems det är. Jag skulle inte ens veta om jag ramlade över henne. Eller honom. Visst. Men vad var det du ville säga egentligen? Jag ville bara kolla så du vet att det är bal på skolan nästa fredag. Bal? Ja, obligatorisk. Obligatorisk? Och festligt. Festligt? Du måste sluta upprepa allt jag säger, för annars kommer det börja snackas. Åh, ja visst. Förlåt. Ja, jag ville bara kolla så du visste om det, eftersom ingen av killarna här verkar läsa skoltidningen. Okej, tack. Du, vem ska du gå med på balen? Jag ska gå med Brett Morgan. Brett Morgan? Jag trodde inte du gillade honom. Nej, jag kanske inte gillar honom, men han var snäll som frågade mig. Okej, schysst. Ja, vi ses vid maten. Visst. Ödet var tydligen på min sida. En bal. En obligatorisk bal. Jag skulle inte kunna ha fått ett bättre tillfälle. Dans. Un dans. Voulez-vous un dans avec moi? Ja, tjena kompisar, var ska du? Maten är snart klar. Ja, tänk inte på mig. Jag hoppar över dig ikväll, tack. Ska du hoppa maten? Ja, jag känner mig lite uppsvälld av någon anledning. Jag är inte riktigt hungrig. Okej, var ska du? Jag tänkte ta ut och springa. Med en ryggsäck? Ja, det hjälper till med tyngdpunkten. Jag måste dra, vi ses sen. Är det bara jag, eller var det något som inte riktigt stämde med det här? Det är det inte. Och det var det inte. Jag har aldrig trott på kärlek vid första ögonkastet. Jag tänkte att det bara var ett trick för att sälja mer biobiljetter. Men nu har det faktiskt hänt mig. Plötsligt kan jag inte tänka på någonting annat än Natalie. Sa Guy att han inte var hungrig? Det var första gången. Jag hoppas han mår bra i alla fall. Nej, det verkar lugnt. Beck, vet du om att du sitter och gör festkläder? Nej, jag tror bara de gör sportiga grejer. Vadå då? Vi har skolfest nästa vecka och det ska vara festligt. Ja, då förstår jag precis. Jag ser inget problem. Det finns ju massa ställen man kan hyra kläder på. Så vi kan väl bara åka till ett sånt, eller? Vi har redan kollat. Jag har sett bättre kläder på fågelskrämmor än där. Ja, men det kan väl inte vara så illa. Det är lugnt för er. Ni behöver ju bara en kostym på er. Vi har klänning, skor, väska, hela katastrofen. Beck, vad gjorde alla när du gick? Vi hade tur. Solar Blue fixade ett avtal med en tillverkare. Och som gentjänst gjorde vi en fotografering för dem. Åh, vilken sjukt bra idé. Tror du att Mats och Sito kan göra något sånt för oss? Jag kan ju alltid fråga. Kan du? Okej. Attendez, Natalie. Guy säger arrivé. Natalie. Très bien, Natalie. C'est très belle. La plume de matron est sur le bureau de mon oncle. Mon... Hej. Enchanté, Natalie. Det var Guy, va? Oui, c'est ma pelle. Ursäkta? J'ai votre livre. Åh, boken. Tack så jättemycket. Jag undrar vad den var. Inga problem. Vi delar un interest mutuel. Pratar du franska? Nej, jag fuskar lite. Tillräckligt för att klara mig. Ett fantastiskt språk. Det bästa! Du vet, om jag fick ett liv till skulle jag definitivt vara fransman. Min bror kommer bli så glad att få tillbaka den. Va? Det är min brors språk. Din brors? Nej inte. Han går i nian och du kan inte fatta hur besatt han är av det. Så du pratar inte franska? Jag är värdelös på språk. Matte och naturvetenskap är min grej. Åh, oh, ja okej. Okay. Ja, nu när du säger det så är det min grej också, typ. Jaha. Ja, visst. Ja, ge mig ett provrör om bunsen bränner och jag blir som en gris i gödsel. Schysst. Då kanske vi träffas i kemisalen någon gång. Ja, men det är typ mitt andra hem. Konstigt att vi inte redan har stött på varandra där. Natalie! Kommer! Jag måste gå. Mamma, mat är klar. Schysst, går du. Tack för att du kom med boken. Det var så lite. Hej då. Vi ses. Ja, jag fick inte chans att fråga någon om balen. Men det är inget snack om saken. Vi har verkligen någonting på gång. Du,
med Beck. Har du pratat med Angus? Japp. Vad sa han då? Ja, han var inte helt emot själva idén. Men? Men han sa att Matsushita vill ha något i gengäld. Som vadå? Han visste inte riktigt. Bara att om han frågar om pengar från företaget måste han kunna motivera det. Och det betyder att ni måste komma på ett sätt som han kan göra det på. Det är rätt knepigt. Nej, men vänta lite. Kommer ni ihåg när Yamato var här? Ja, när det var det där fiaskot med företagets bräder. Ja, det enda han ville var att vi fortsätter vinna. Ja, och det är ju bra. Men för att kunna vinna så måste det finnas tävlingar. Och det är inga tävlingar här på typ en månad. Ja, det var en tanke i alla fall. Ja. Ja, det är lugnt. Vänta, vänta. Cassie, du kanske är något på spåren. Hur menar du nu? Nej, de har rätt. Det är inga tävlingar här, men även om vi tror att vi är universums mittpunkt så finns det tävlingar på andra ställen. Ja, på typ Bali och i Brasilien. Eller Cape Whelan på söndag. Ja, men... Och man kan fortfarande anmäla sig. Är vi säkra på att en sån liten tävling kommer grejer det? Om vi vinner så kanske. Jaha, då ringer jag tillbaka till Angus och ser vad han säger. Hej, guys! Hej! Hur gick springturen? Ja, det gick bra, tack. Mat? Ja, nej tack. Jag har lite plugg att ta igen så. Mer plugg? Ja, lite naturvetenskap. Jag måste dra igång. Godnatt. Jag vet inte vad det är, men det är verkligen något konstigt med honom. Mm. Hej, Guy! Hej, Natalie! Hej, jag har letat efter dig. Vilket sammanträffande, jag har letat efter dig med. Du har hört alltså? Hört vadå? Om vår informationskampanj. Ja, typ. Du kanske kan ge mig lite mer detaljer. Vad tycker du om det här? Rädda våra våtmarker. Det är väldigt bra. Schysst med svartvitt. Vi kunde inte få det bättre med pengarna vi hade. Men det säger i alla fall vad som händer. Och vad är det som händer exakt? Blue Water Lagunen slammar igen. Och det är verkligen fara för alla fiskar och fåglar där. På riktigt? Vi måste få kommunen att göra någonting. Absolut, jag håller verkligen med. De har nonchalerat det för länge. Ja, det är ju skandal. Vilken tur att vissa har modet att äntligen se ifrån. Jag visste att du skulle stötta det. Gjorde du? Jag bara kände på mig att du var typen som hade passionen för att göra detta. Ja, jag måste väl säga att jag är en sån person. Så det hjälper oss då? Visst, ja. Hur? Exakt. Vi ska dela ut det här köpcentret på lördag. Och vi behöver så många frivilliga som möjligt. Snälla, säg att du kan. Vi skulle bli jätteglada. Okej, okay. Jag ställer upp 100%. Jag visste jag kunde räkna med dig. Vi har ett möte i klassrum C imorgon på lunchen. Och då går vi igenom alltihopa. Bra, jag kommer. Tackar. Det vet du, Nat. Är det inte häftigt? Det är som att vi har en koppling mellan oss. Jag kan inte fatta att vi bara klickar direkt. Du måste skynda dig, annars missar du träningen. Ja, det går snabbt. Är Beck och Gary här? På kontoret. Okej, bra, tack. Okej, säg det bara nu. Vad tror du att det är? Om jag inte kände Guy, skulle jag säga att han var kär. Va? Det är Guy som vi snackar om, va? Du har rätt. Dum tanke. Alltså, egentligen skulle jag aldrig be om att få skippa träningen, men jag tror verkligen det här är en bra grej. Jag hade ingen aning om att du var så intresserad av miljöfrågor, Guy. Antar att jag bara har passion för att göra det rätta. Vilket är beundransvärt. Men hur tänker du om att göra det rätta för dina kompisar i huset? Vad menar du? Tja, lördagen blir ganska viktig för att slipa på saker inför söndags tävling. Vilken tävling? Har du ingen sagt det? Ledsen, jag vet inte vad du pratar om. Så, Bicky Garrett sa alltså att du fick göra det? Ja. Men tror du fortfarande du kommer kunna tävla på söndag? Absolut, jag kommer vara i stor form, jag lovar. Vad handlar flygbladen om egentligen? Att lagunen slammar igen. Alla möjliga djur är i fara. Seriöst, kompis? Sen när blev du intresserad av sånt här? Jag tror bara på att göra rätta. Är det fel, eller? Nej, inte alls. Det är ju bara synd att det måste vara nu på lördag. Jag sa ju att det inte kommer påverka mig på söndag. Ni får räkna med det. Jag trodde aldrig Guy skulle bli miljöaktivist. Nej, det är nog inte heller. Men varför? Jag var inte säker förut, men nu är det. Han är definitivt kär. Tycker ni vi ska dra dit efter träningen och ge Guy lite stöd? Bridget tror att Guy har allt stöd han behöver. Asså, från vem? Jag vet inte, men vem det än är så har han verkligen blivit tagen på att ge den till lördag. Lägg av, ni tre. Koncentration! Här har du rädda våra våtmarker. Tack så mycket. Här har du.
Här får du. Ta gärna några minuter och läs igenom det. Tackar. Här får du. Det var inte så illa som jag trodde att du skulle vara hålla på med det här. Men jag skulle ljuga om jag inte sa att dagens höjdpunkt var när jag träffade Nelly. Guy! Hej Nelly! Hur går det? Bra, folk verkar vara intresserade. Fantastiskt! Du, lokaltidningen skickade en fotograf för att ta några bilder på det vi gör. Har du något emot det? Nej, vad du än vill, säg bara till. Rädda våra våtmarker. Fantastiskt! Du hör begåvning, Guy. Ja, så länge du är nöjd, Nat. Om du är nöjd så är jag nöjd. Jag antar att vi dukar för Guy. Ja, de borde vara klara med ditt flygblad nu. Beck, vet du om Guy kommer till middagen? Jo, han ringde precis och sa att han fixar det själv. Han vet väl att vi måste åka klockan 4 imorgon bitti? Jag nämnde det. Ingen fara, han kommer klara det. Jag måste ändå säga att dagen har varit en stor framgång. Särskilt när det gäller Natalie. Så nu är det bara att sätta sig ner med henne, dricka en kaffe och bjuda henne på balen. Guy! Vad skönt att du fortfarande är kvar. Såklart. Jag tänkte att vi kunde ta en kaffe för att fira att dagen har gått så bra. Det går inte. Varför inte? Någon öppnade en låda med flygblad och stängde sedan inte locket. Och? De har blåst iväg. Ut på vägarna, in i buskarna, folks trädgårdar. Det är katastrof. Det är lugnt. De blir säkert upplockade till slut. Nej, vi måste göra det. Vad är vi för typ av miljöaktivister om våra flygblad skräpar ner halva stan? Men det kan ju ta timmar. Jag är ledsen, Guy. Men om vi inte gör det här kommer hela kampanjen vara värdelös. Inget skulle betyda något. Visst. Men då är det väl dags att vi börjar då. Vem är det? Hej, det är jag, Guy. Förlåt att jag väcker dig. Guy. Alltså det är midnatt. Vad håller du på med? Varför är du inte här? Det är en lång historia. Jag glömde nycklarna och jag är utlåst. Kan du släppa in mig? Vi måste åka till tävlingen om 4 timmar. Ja, jag vet. Jag är verkligen ledsen. Till slut så kom vi faktiskt till tävlingen i god tid. Och som man kunde tänka sig så var tjejerna grymma och levererade gång på gång. De är riktigt bra idag. Snyggt jobbat hörni! Yeah. Naturligtvis körde Charlie och Adam riktigt bra också. Det var nästan så de flög fram. Ja, de är jättebra! Och så var det jag. De andra hade gjort det så bra för att jag behövde bara greja 5 poäng för att vi skulle vinna hela tävlingen. Kör nu, Guy! Bra, Guy! Här är den. Ja, ett ganska hyggligt pris ändå väl? Ja, en av de bästa andraplatstroféerna som finns. Jag är verkligen ledsen. Okej, vi ska nu dra. Vi har en lång resa nu. Det här var verkligen inte en av mina bästa stunder. Jag hade klantat mig på riktigt. Och det fanns inget jag kunde göra åt det. Jag hoppade såklart att allt skulle vara bättre dagen efter. Men det blev snart uppenbart att jag fick tänka om. Och jag hade ju bara mig själv att skylla för det. Ja, hur känns det att vara en mediestjärna, Guy? Ursäkta? Du är med i lokaltidningen. Det är en positiv artikel. Skönt att se att Helen inte bara var usel. Men med tjejen? Ja, hon var bara med och organiserade. Ja, hon är söt. Ja, jag antar det. Jag har inte tänkt på det.
Varför så dystra miner? Världen har ju inte direkt gått under än. Nej, men den ser ganska dyster ut. Ja, jag hade precis ett samtal med Angus och han går med på att sponsra er lite grann. Va? Men vadå? Bryr oss inte om att vi bakom tvåa i tävlingen igår? Ja, jag kanske inte nämnde just det. Hur lyckades du övertala honom? Han såg artikeln om Guy på nätet i morse. Vad spelar det för roll? Jo, de vill väldigt gärna uppfattas som ett företag som främjar miljön. Och det var verkligen tur att du hade på dig Solar Blue-tröjan, Guy, för det är exakt den reklamen som de vill ha. Ja, men då kommer vi få schyssta kläder till valen ändå. Guy, du släpper ner oss i ett hål och nu drar du upp oss. Hur lyckas du? Jag har ingen aning, men när jag har listat ut det så berättar jag för dig direkt. Vilken helomvändning! Tänk att jag kunde få lite flyt ändå. Nu behöver jag bara få en speciell person att följa med mig på balen. Och med turen på min sida så var det dags att göra ett försök. Hej Nelly. Guy, vad kul att se dig här. Tycker du? Ja, jag vill tacka dig igen för allt jobb du gjorde i lördags. Såg du artikeln i tidningen? Ja, det gjorde jag. Den blev jättebra. Strålande. Åh, jag antar att du har råd att ta det lite lugnt nu, va? Det kan vi nog alla. Du ser säkert fram emot skolbalen nu på fredag. Det kommer bli kul. Och du då? Ja, det var faktiskt därför jag ville komma och träffa dig. Vill du svara eller? Det är bara Roger. Jag ringer tillbaka. Vem är Roger? Min pojkvän. Pojkvän? Du kanske känner honom. Han gillar matte och naturvetenskap med. Du borde verkligen träffa honom. Ni skulle gilla varandra. Ja. Men vad var det du skulle säga om skolballen? Inget viktigt. Jag måste nog gå. Folk att träffa, ställen att se. Vi ses snart igen. Kul att träffas. Ja. Ses. Nät. Kan du fatta det där? Den första tjejen som jag var riktigt tokig i visar sig ha en pojkvän. Jag antar att det var mitt eget fel att jag inte frågat tidigare. Nej, jag vet inte. Om det så här romantik ska vara så är det alldeles för jobbigt. Är du klar? Det är dags att ta fotorna. Jag kommer. Du, lyssna. Det är bara en grej som jag vill att säga. Vadå? Ja, nu blev ju allt bra till slut. Men nu ser du vad som händer om du inte fokuserar. Ja. Jag bara säger att det är allvar nu i slutet på året, okej? Okay? Och du kan inte låta något distrahera dig från ditt huvudmål, oavsett hur viktigt det är. Du kan vara säker, Gary. Inga fler distraktioner. Jag lovar. Bra där. Nu tar vi lite foton. Killarna ställer sig bakom. Då så. Ja, sådär. Så där, ja. Lesort, lesort. Ja! Snyggt. Okej, det bästa vi drar. En stor natt väntar. Hur som helst så blir Bridges date förkyld. Så vi bestämde oss för att gå på balen tillsammans. Drick upp det, det kommer över nu. Hur visste du? Du är verkligen lätt att läsa ibland. Ja, jag trodde inte det var så uppenbart. Oh. Titta där ute. Det är ett stort brett hav fullt med miljoner av fiskar. Vad precis, Bridget? Vad menar du med det? Ja, den här kanske lyckades smita, men jag lovar dig att det kommer simma förbi mängder med andra. Det finns bara ett problem med den tanken. Vadå? Vem vill dansa med en liten fiskis? Ja, oh, kom nu.